Ladies and gentlemen, this song has an imaginary situation. Min trylling var väldigt Toreno-inspirert. Tore är den eneste jag känner med Mr. Action inbyggd i kroppen. Den verkligen professionella störelsen i Norge. Jag har sett en och annan tryllekunstner live som är på samma nivå och det är Landsbjörten. Toreno, han har en sån aura runt sig. Han är i stand till att utstråla magi. Det är han som tryller, det är inte utstyret som tryller. Så jag menar att alla har något att lära av Toreno, absolut alla. Det han gör, gör han ju bra, väldigt bra. Och det betyder nog. Och han är inte av de som överdriver som många gör. Och han har en solid grundhållning och kan med, jag har läst mycket. Jag har inte varit så väldigt mycket på kongresser akkurat, men det är inte någon betingelse. Jag har en liten samling pokaler på hylla hemma och den som jag sätter högst är faktiskt ingen av de NM-pokaler som jag har, men Peter Stams minnepokal från 1987. Och grunden det är att då var det Finn Jon och Toreno som satt i juryn och det menar jag är folk som har peiling på trylling, så den sätter jag högst. När jag såg den akten i sin tid så utstrålte ju han en mystisk, klassisk, elegant tryllekunstnertype som är det närmaste du kommer den äkte tryllekunstnaren. I utgångspunkt så var det ju Channing Pollock och Silvan som var förebilder och då kopierade han det glatt och så gick åren och så klarte han och så vridde in på mycket sin egen stil. Men det tog ju tid. Jag syntes det blev bra. Och när han kommer in på scenen så är han för mig då kanske en av de elegantaste akter och mest väl genomtänkta akter som jag har sett i mitt liv. Och det säger jag inte lite. Hans genomsyra professionalitet är väl något jag tänker ofta på när jag övar och tänker att det är ingen tillfällighet. Han är upptatt av alla detaljer och det är alltid en hensikt. Det tycker jag är fantastiskt flott.